Är Sverige just nu Nordens sämsta landslag? Om jag ska vara helt ärlig så ska jag säga att det finns grund att säga att Sverige faktiskt kanske är för tillfället. Men vi kommer hoppa in lite i den här videon och se vad jag menar. Jag vet att Nations League kanske är lite av en mimad turnering, men samtidigt så är det en turnering som jag just nu tycker visar lite var svenska landslaget och svensk fotboll kanske lite generellt ligger för tillfället. Men om vi kollar på Danmark, de ligger i A-ligan, de är klara för VM och de har en hel del fina spelare i den här truppen som jag tror till och med många i Sverige skulle drömma om att faktiskt kunna ha i sitt lag. Sen har vi till exempel i våran liga där resten av de stora nordiska länderna faktiskt håller på med. Vi har Island i liga B grupp 2, vi har Finland i grupp 3 och så har vi Norge i samma grupp med Sverige. Och om vi kollar vad de här tre landslagen har gemensamt. Island har fortfarande en chans att gå upp till A-ligan. Finland har fortfarande en matematisk chans att komma upp till A-ligan. Norge leder just nu gruppen och är väldigt nära att faktiskt kunna gå upp till A-ligan. Men vad är Sverige? 7 poäng efter Norge och man har inte en chans alls att nå upp till A-divisionen. Det här visar nog nästan lite att det är bara en Nations League-turnering just nu. Vad det här visar för mig är lite att nu har svensk fotboll ordentligt fallit tillbaka. Man har till exempel i Norge ett par världsstjärnor. Man har Ødegaard och Haaland framförallt. Man har i Island kanske inte världsstjärnorna, men man har samtidigt några unga fina spelare på gång, samtidigt som man ändå verkar ha en spelidé framme. Finland är lite samma som Island. De har spelidén, kanske inte stjärnorna, men de har spelidén som visar att de ändå vet var de är någonstans. Danmark har lite av båda. Var är Sverige på det här kan jag börja undra lite. Man undrar vad spelidén är. Vi snackar om att byta om till en 4-3-3, 4-2-3-1 typ av grej för den här Nations League. Men nu har Janne till och med gått ut och sagt att till den här samlingen att vi kommer gå tillbaka till 4-4-2 med en offensiv 4-3-3. Vilket är i princip vad vi var innan om jag förstod rätt. Och då helt plötsligt känns det bara som att okej, vi hade hela den här planen att prova att spela in till nytt inför EM-kvalet. Men istället, när det går lite fel, så väljer vi istället att bara backa tillbaka. Inte vara beredd att ta att det skulle gå lite upp och ner. Och sluta med att vi bara går helt tillbaka till det som var kritiserat, att vi inte får fram stjärnorna i laget som vi verkligen behöver på det sättet. Kulusevski till exempel tyckte jag märkte man att han gynnades av systemet, att han hamnade i mycket mer gynnsam position. Man fick in en chans att ha både Forsberg och sen trycka in någon som Jesper Karlsson eller Langa, även om Jesper Karlsson inte spelar, men tänker jag att liksom Jesper Karlsson hade varit på Elanga där han spelade. Det är någonstans med svensk fotboll som jag börjar undra väldigt mycket om, vet man egentligen vart man vill? De andra lagen känns som att de ändå haft någon form av idé av var de vill, men jag börjar undra lite var Sverige ligger i hela det här. Om du frågar mig just nu, om Sverige skulle gå upp i matcher mot alla nordiska länder så skulle jag säga så här: Danmark besegrar vi inte, jag känner att det är mer sannolikt att vi förlorar där. Norge, möter vi dem? Vi har sett nu vad som händer. Vi förlorade två raka matcher där vi såg platta ut två matcher i rad. Finland och Island är lite så här. Vi kanske på pappret är favoriter, men samma sa vi om Georgien och vi åkte på stryk där. Så jag tar det faktiskt inte förbi svenska landslag att kunna torska mot Island och Finland också. Svenska landslaget för mig har nästan blivit en symbol för hur långt efter svensk fotboll har landat. Men ni får gärna kommentera vad ni tycker om hela svenska landslaget för tillfället. För om du frågar mig så skulle jag faktiskt säga så här: vi kanske är bättre än Färöarna, men vi är inte bättre än Danmark. Jag skulle säga att vi är klart sämre än dem just nu. Vi är jämbördiga med Norge som bäst. Och sen har vi Island och Finland som ändå nosar oss lite i nacken om vi ska vara helt ärliga. Visst, i Nations League så har vi fått den tuffaste gruppen man kunde få i Liga B. Det förstår jag. Samtidigt, heter man Sverige och vi var med i A-ligan samtidigt som man vill kämpa mot de här stora lagen och utvecklas som fotbollsland, då kan man inte gå och säga att den här gruppen ska vara helt oövervinnlig för Sverige. För det är bara en sån mentalitet som inte kommer ta oss fram i långa loppet. Om jag nu ska också säga lite snabbt om de här matcherna som kommer. Vi har Serbien borta och Slovenien hemma. Jag har inte höga förhoppningar på Serbien borta. De får ha Mitrovic och Vlahovic, de får ha sina stjärnor, samtidigt som Sverige har en hel del som har tackat nej. Och dessutom så har vi, som jag sagt tidigare, vi har inget att kämpa om här. Det handlar bara om att överleva nu, och då handlar det mest om att besegra Slovenien hemma. Serbien borta ser jag inte en stor chans att vi besegrar. Jag ser att Serbien vinner den där 3-1. Jag tror vi kommer ha gynnats av att Lindelöf är tillbaka. Men samtidigt så tror jag bara att Serbien är för bra för Sverige, speciellt på sin hemmaplan. Sen så har vi Slovenien hemma. Vi besegrade dem i Slovenien senast vi möttes.
Och då ska det dock sägas att Slovenien var inte alls långt ifrån att besegra oss, ska det sägas, för de hade chanserna att göra mål. Men till slut så hade Sverige bara mer spets i laget än vad Slovenien hade. Nu har man hemmaplan, och då ska jag säga att då måste man vinna. Vill man ha någonting i Nations Leagues A-liga att göra, möta de här stora lagen, då ska man besegra Slovenien hemma. Och jag säger att man gör ett 2-0. Man gör kanske en liknande match som det vid Slovenien, att Slovenien kommer hota, men jag tror bara Sverige har ett bättre lag på pappret. Och jag tror att det är så det kommer sluta. Men det var det som jag hade att prata med i denna video. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om det här ämnet, för jag tycker att det är ett väldigt intressant ämne som jag såg folk diskutera lite på sociala medier på sista tid. Ni får som sagt kommentera: är Sverige just nu sämst i Norden? Men det var allt för denna video. Om ni gillade så är det bara att gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde så är det bara att dislike och kommentera varför ni inte gjorde så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra. Thank you.